Sportmässan. Och det har då blivit dags för nästa programpunkt, årets lyft. Och det är då godstransportråden som vill få varuägare att lyfta blicken och bli bättre på samverkan. Upptäcka hur bra det kan vara för effektiviteten inte minst. Och man kommer idag att då berätta hur man genom smarta samarbeten kan få upp just effektiviteten, få lägre transportkostnader och även då mer miljöanpassade lösningar. Vad vi kommer också göra här, och det kanske är själva höjdpunkten, det är att utse en vinnare i just den här utmärkelsen årets lyft. Och det är 4 nominerade som kommer att presenteras här om en stund. De ska presentera just sitt projekt, sitt koncept, och sen på slutet så blir det då en prisutdelning där en vinnare bland de här 4 kommer att utses. Och med det så tänker jag att vi kan börja seminariet. Och den som allra först jag vill välkomna upp, det är Mino Akhtarzam som är landshövding i Jönköpings län och ordförande i godstransportrådet Småland som ska presentera godstransportråden. Välkommen upp! Hörs jag nu? Stort tack för introduktionen. Jättetrevligt att få vara här, och jag skulle också vilja börja med att hälsa er alla hjärtligt välkomna på alla godstransportråds vägnar som finns i landet. Det är faktiskt 6 stycken, vi ska titta på dem. Och fler är på ingången. Och om jag får min första bild. Är det jag själv som ska styra det förstås? Ja, så. Det här har vi avhandlat. Så. Godstransportråden som vi har då haft i landet under ett antal år, de har väldigt stor betydelse. Självklart anser vi som är verksamma inom godstransportråden och inom ramen för de här samverkansorganen. Och jag skulle gärna vilja, innan jag berättar om varför vi har godstransportråden, säga några ord om varför vi behöver ha godstransportråd och andra samverkansorgan som gäller för infrastrukturfrågor. Det är självklart att vi behöver ha ett hållbar utveckling när det gäller transport i landet. Det är oerhört viktigt. Det är oerhört viktigt för tillväxten. Och tillväxt får vi när näringslivet får utvecklas. Och de utvecklas om de har bra tillgång till infrastruktur. Om vi nu tänker efter att om det inte fanns vägar och järnvägar, då kunde vi inte flytta på varor och tjänster och inte människor heller. Och vad skulle hända? Det blir ingen utveckling överhuvudtaget. Utan vi behöver satsa på det för utbildning. Vi har ju, våra högskolor behöver ju ha tillgång till bra studenter och elever. Och de kanske inte finns precis där de här högskolorna eller utbildningarna finns. Utan de behöver komma från många olika håll. Och därför så behöver vi ha väl fungerande infrastruktur. Vi behöver ju faktiskt kunna utveckla landsbygden. För mig som har haft förmånen att bo utanför någon av de stora städerna som jag har bott i väldigt många år, så vet jag att vi har ett avlångt land som är helt fantastiskt, men vårt land behöver kunna utvecklas i hela landet och landsbygden framförallt, och många av delar utanför de stora metropolerna har ju behov av att utvecklas, och då behöver de ha tillgång till bra fungerande infrastruktur. Och turismen och allting för att kunna locka även personer, inte bara från landet till olika delar, utan från olika delar av världen också. Så infrastruktur betyder ju väldigt mycket för oss. Så har vi inte väl fungerande, så får vi inte tillväxt och utveckling. Därför behöver vi satsa på det. Så de viktiga stegen är naturligtvis att vi har satsat på järnvägen, vi satsar på vägar. Och det ska vi inte glömma, vi oftast idag, nu för tiden pratar vi väldigt mycket om järnväg, men vägar är också väldigt viktiga. Och jag tittar på en av våra medlemmar då i rådet, där flyg och sjöfart är också väldigt, väldigt viktigt.
Det ska vi inte glömma. Vi kommer tillbaka och säga hur vi jobbar inom godstransportråden. Vi behöver också satsa på kombiterminalen. Det är oerhört viktigt att vi tittar på infrastruktur i sin helhet. Och där vi tar höjd för alla andra transportslag också. Det är det som är lösningen för att vi ska lyckas. Sen så är det någonting som jag tycker är väldigt viktigt också att tänka på. Det lever vi med på olika sätt i olika roller. Och det är faktiskt hur vi finansierar infrastruktur. Vi behöver kanske tänka lite nytt och öppna lite nya vägar för att få det vi behöver. Så att vi inte skapar hinder för att vi ska få bra infrastruktur. Med den korta inledningen så går jag till godstransportråden. Och idag så finns det 6 godstransportråd i landet. Det är Skåne, Blekinge, det är Småland, det är Östergötland, som är ganska nyligen bildad, och östra Mellansverige, Mittsverige och Norr- och Västerbotten. Det hoppas jag att det är på väg, att det ska bildas även i Halland, i Västra Götaland och i Värmland. Då har vi täckt nästan hela Sverige nu. Och det hoppas jag verkligen, för jag tror väldigt mycket på det här samverkansorganet. Syftet med att vi har de här godstransportråden, och jag kan säga då att det är ju faktiskt Trafikverket som administrerar, som är initiativtagare, och så är det många av oss som har fått nöjet att vara delaktiga i de här råden. Det är till för att vi ska kunna använda alla transportslag. Det är att vi ska utveckla, vi ska stärka då olika transportslag och samverkan mellan dem. Vi ska också, ett annat syfte är då att vi ska stärka och utveckla relationer, samarbetet mellan infrastrukturägaren i Trafikverket, andra myndigheter som är involverad i stadsplanering och infrastrukturfrågor, och näringslivet och alla andra godstransportköpare, godstransportsäljare och alla som är berörda. Vi ska stärka då relationerna mellan de här olika organen. Och sen så ska vi faktiskt, får vi möjlighet att påverka de beslut som fattas. Alla ni som är här, jag kan utgå ifrån att alla vet ju då de här nationella planerna och regionala planer som tas fram. Och det är ett jättearbete som görs, och det är långsiktigt, och de sträcker sig under 10 år numera, så kan man uppdatera man dem kanske var fjärde år också. Men där har vi inom godstransportrådet med den sammansättning som finns möjlighet att påverka hur utvecklingen och vilka beslut som ska läggas fram. Så där känns det faktiskt väldigt bra för oss att kunna ha den möjligheten. Sen dessutom så har vi möjlighet att utbilda erfarenhet, att vi sprida information, också lyfta fram de goda exempel, de som gör ett bra jobb inom transportsektorn och har hållbara, effektiva transporter. Vår utgångspunkt är då att vi utgår ifrån de nationella transportpolitiska målen som riksdag och regering fastställer. Det är det som vi utgår ifrån, självklart. Sen så är det väldigt viktigt för oss att vi tänker då när vi diskuterar kring olika transportslag och behovet, att vi tänker transportslag övergripande, så att alla transportslag är med i våra diskussioner. Sen är marknaden självklart väldigt viktig. Det är väl näringslivet och marknaden och de som behöver transport, och att vi måste utgå ifrån de marknadskrafterna och marknadsmässiga aspekterna när vi diskuterar transporter också. Och sen är ju självklart kundens perspektiv och kundens behov som vi också har i åtanke när vi diskuterar de här frågorna. Och vad gör vi? Vi brukar ju faktiskt besöka många olika transportföretag. Vi får nöjet att få del av en hel del information, en hel del erfarenhet och hur man hanterar transporten på ett hållbart sätt på olika sätt. Vi organiserar seminarier, vi organiserar olika aktiviteter för att utbyta och dela med oss av erfarenhet och information från olika företag, och framförallt så på våra seminarier så lyfter vi fram duktiga föredragshållare och från branschen.
Och sen så återigen den här dialogen med Trafikverket som sitter med alla de här nationella planerna och alla de här som ni vet, vad är det, 540 miljarder nu eller någon sån, som är väldigt viktigt för oss att vara med och kunna påverka det på något sätt. Och sen så höjdpunkten är det här och det är årets lyft där vi identifierar då de företag som förtjänar att få en sån här hem med sig, och vi får se lite längre fram. Men strategin för vårt arbete, det är då att vi ska se till att järnvägar, vägar, sjöfart, flyg, de samverkar och samarbetar för att vi ska få ett effektivt, hållbart och bra, och den goda transporten, om vi kallar det för det, att det ska finnas för alla som behöver ha tillgång till transport på ett eller annat sätt. Det är det som är vår strategi. Och då årets lyft, så återigen tillbaka till det som är höjdpunkten för den här dagen. Och det är att med det här priset, dels så delas det ut per region inom respektive godstransportråd. Så att var och en av oss som sitter här har ju väl en vinnare i vårt respektive råd. Men sen därutöver så är det det här nationella som vi nu ska idag utse, och det utgår ifrån de företag som har fokuserat sin transport på hållbarhet och effektivitet och har det hela tiden i sin verksamhet. Och där kan jag säga att vi har många fantastiskt duktiga kandidater. Jag kommer tillbaka till när vi ska dela ut också. Med det sagt så vill jag bara hänvisa till er som inte sitter med något godstransportråd att vi har en hemsida. Ni får gärna besöka den så får ni del av mycket, mycket mer information. Så med det återigen varmt välkomna till denna eftermiddag. Tack ska jag. Tack så mycket Mino. Och jag kan bara säga, poängtera att det här med samverkan, det har varit en röd tråd genom hela dagen. Det började redan i morse med infrastrukturministern, en del kanske var här och lyssnade, som pratade om det. Och det har också fortsatt, och seminariet här innan handlade just om intermodalitet. Så det känns som att det där är verkligen det som kanske är den viktigaste framgångsfaktorn, att samverka för att hitta de effektiva lösningarna. Och vi kommer få goda exempel nu direkt innan vi har vinnarna. För då skulle jag vilja välkomna Lina Wells från Trafikverket, där du är strateg och du är också sekreterare i samma godstransportråd i där Småland och där Milo verkar. Varsågod. Tack. Ja, jag jobbar på Trafikverket. Vi på Trafikverket är engagerade i de här godstransportråden. Dels har vi rollen som sekreterare i respektive råd och sen är våra planeringschefer är med i varje råd runt om i landet. Jag ska göra några små korta nedslag i vad råden har jobbat med de senaste åren. Jag har själv inte varit involverad i det här arbetet så jag har lite fusklappar med mig här så att jag inte missar någonting. Jag ska också bläddra framåt. Vi börjar i syd, i södra delen av vårt land. Där har vi ett godstransportråd för Skåne och Blekinge gemensamt. Ett projekt som man kallade för Kombi Syd genomfördes där för några år sedan. Och då ville man påverka attityden till kombinerade transporter, naturligtvis åt det positiva hållet. Och då lyfter man fram ekonomiska, kvalitetsmässiga och miljömässiga fördelar med kombitransporter. Och så kartlades möjligheter till utökad kombitrafik med hjälp av nya järnvägsvagnar. Man gjorde också attitydundersökningar för att kunna följa hur attityden förändrades under projektets gång. Och målgruppen i det här fallet det var speditörer och godstransportköpare i Skåne och Blekinge. Och man hade seminarier, nyhetsbrev, pressaktiviteter och massa annat och fick stöd från EU:s regionala strukturfonder för att kunna genomföra det här projektet som pågick under 3 år. Och arbetet finns beskrivet, vi har med oss några böcker här nere där man har sammanställt hela det här projektet och resultatet av det. Sedan i östra Mellansverige har man tagit fram en godsstrategi.
Och använder det som ett stöd för den fortsatta samarbetningen och satsningar av olika slag. Man satte ner 3 stycken mål för hur godstransporterna i den här regionen ska vara. Rationella, kostnadseffektiva, långsiktigt hållbara och bidra till regional tillväxt. Sen identifierar man också en rad strategiska områden som berör både planering av godstransporter, att säkra grundförutsättningar för järnvägen, att lastbilstransporter och kombi ska ha moderna lösningar. Storstadslogistiken ska vara smart, flygfrakt ska utvecklas, energitransporter ska vara hållbara, sjöfarten ska utvecklas och tunga produktionsflöden ska ha skräddarsydda lösningar. Och det här arbetet genomfördes då för några år sedan, 2013. Och det finns också dokumenterat, som vi har fått tagit med oss på skivan, om ni vill läsa mer om detta arbetet. Skåne Blekinge igen har just nu samarbete med universitetet i Lund i form av 2 stycken examensarbeten, och de håller på att färdigställas just nu. Jag tror studenterna sitter och svettas vid sina datorer sista veckan här nu. Det första exjobbet handlar då om simulering av en kombiterminal. Då studerar man flöden och operationer i och i anslutning till en större kombiterminal med hjälp av en så kallad händelsestyrd simulering. Och så bygger man en virtuell modell över området, och sen så drivs den modellen av statistiken som man har puttat in om flödena. Och så kan man skruva på olika parametrar då för att få fram olika händelseförlopp, vad som händer om med olika scenarier. Och det andra exjobbet tittar på att kartlägga ledtider och avvikelseinformation. Ett case som man studerar då vid en stor tillverkningsindustri. Och då, hur tittar man på, för att kartlägga ledtidssituationen då, hur rapporteras avvikelser till de olika berörda parterna? Hur kan man förbättra den här rapporteringen? Vilka hjälpmedel kan användas för att förbättra rapporteringen? Och så ska man då sammanställa vilken serviceförbättring som bör prioriteras framöver. Titta, jag hade fel bild. Ingen har sagt någonting. Det var det vi skulle ha haft med oss. Okay. Minion nämnde tidigare att vi har en del seminarier också. Godstransportrådet i Småland har årligen ett seminarium på temat framtidens transporter. Det har rullat i några år nu, och det har varit en hel rad olika föreläsningar och diskussioner som har varit uppe på agendan där. Och där presenteras goda exempel på åtgärder som man kan göra idag för att bidra till långsiktigt lönsamma och mer miljöanpassade transporter. Och det handlar i stort om kunskapsspridning och samla olika aktörer tillsammans för diskussioner mellan deltagarna. Och sammanfattningsvis så tycker ju vi och även medlemmarna runt om i landet att i och med de här godstransportråden så har näringslivet fått ha en tydlig röst i planeringsverksamheten och de olika projekt som vi driver på Trafikverket och i andra infrastrukturhållare. Så man har inte längre rollen bara kanske som en remissinstans, utan är delaktig i diskussionerna inför olika beslut. Och det tycker vi alla är viktigt och givande, hoppas jag. Och jag hade inte tänkt säga mer så. Tack så mycket, Lina, och det är ingen fara att visa fel bild. Jag har kallat upp fel föreläsare. Ja, men det, så, det känns bra. Tack. Mig. Då så, då har vi kommit till den punkten i programmet när våra 4 regionala vinnare ska både presenteras och presentera det de är nominerade för. Och det kommer gå till så att jag kommer läsa upp respektive nominering, och sedan kommer det någon eller i ett fall också ett par personer upp och gör en kort presentation. Efter det då, när alla 4 har presenterat sig, så kommer vi nog tillbaka för att tillkänna er vem som då blir nationell vinnare i årets lyft. Och var redan framtaget.
Vi har, på tal om filmbild, vi har då den första, och nomineringen är för SCA Logistics, SCA Logistics i Norr- och Västerbotten, följande: för en innovativ utveckling av transportkedjans alla led, från lastbärare och logistikupplägg till upphandling av starkare dragkraft. Genom utveckling av en egen lastbärare har man utnyttjat järnvägens möjligheter på bästa sätt, så att samma transportarbete idag kan utföras med färre avgångar. Detta leder i sin tur till lägre energiförbrukning och därmed högre miljöprestanda, samtidigt som det skapas utrymme för andra transporter i ett ansträngt järnvägssystem. Och den som jag då vill välkomna upp som ska presentera detta bidrag, det är Margareta Gustafsson från SCA Logistics. Välkommen. Agendan att vi skulle köra en företagspresentation först, så att SCA Logistics, det är alltså ett utav företagen i SCA-koncernen. Närmare bestämt en affärsgrupp som heter SCA Forest Products. Så i våran affärsgrupp där finns skogsinnehavet, vi har våra sågverk, vi har pappers- och massaindustrin, vi har energi och forskning och utveckling. Och sen har vi då SCA Logistics, där jag jobbar för, med distribution och logistik. Och då kan man säga att vår uppgift det är ju att tillhandahålla då transportlösningar för att supporta industrin att komma ut med sina produkter på ett kostnadseffektivt sätt till Skandinavien och Europa och Översjö. Och det klarar vi av genom att ta ett nätverk av olika strategiska terminaler i Europa och i Skandinavien. Så det är väl våra roll i företaget. Det vi har blivit nominerade för och som jag är här för idag att presentera, det är att vi har tagit fram en helt ny lastbärare för järnväg. Någonting som vi kallar för SCA Box och som vi har investerat 50 miljoner i. Och det vi ser på den här bilden, det är alltså den färdiga lösningen. Den här specialdesignade 30-fots containerboxen som vi då har satt på en vanlig standard 60-fots bogeyvagn. Och det är det jag ska berätta lite mer om. Om vi tittar på det här då, vad är det för transportbehov som det här ska fylla? Det är ju så att sen mitten på 90-talet så har vi kört systemtåg från vårt pappersbruk SCA i Munksund. Och för er som kanske inte vet så mycket om Norrland så ligger det i Piteå. Så vi har tre noder där det här systemtåget går, det vi kallar för linerpendel, därför att vi har designat alltså de här boxarna för att vara anpassade just för den produkten pappersrullar. Så vi kör idag ner från pappersbruket till Munksund med en daglig avgång ner till SCA-terminalen i Umeå där jag jobbar. Och vi har då en avgång per dag och vi kan ta ner 2800 bruttoton. Och skillnaden är att med det här nya upplägget så har vi halverat antalet avgångar. Tidigare då körde vi två tåg per dag. Och vi fick heller inte med oss lika mycket volym. I Umeå där har vi mycket utav cross-docking, vi kör ut produkterna på våra fartyg, vi kör också på landtransporter. Men pendeln den har en tredje nod och det är Skövde-terminalen. Och med det här upplägget vi har nu investerat i så har vi tre avgångar per vecka. Tidigare så körde vi fem. Och vi får samtidigt här med oss mer volym på de här tre avgångarna än vi hade på fem avgångar. Så det tycker vi känns väldigt bra. Så vi har 100% lastfyllnad ner på tågen
Och i returerna från Skövde så plockar vi upp något som heter returfiber, som är en insatsvara till industrin. Så vi kör alltså 100% lastfyllnad i båda riktningarna. Och hur startade det här egentligen att vi kom fram till den här nya lösningen? Som vanligt, vi stod inför en ny upphandling. Vi gick ut med en tender på marknaden för att beskriva då den här transportbehovet som vi hade. Och det var ju många tågoperatörer som var intresserade och lämnade in offerter. Men när vi började beskriva liksom lite av komplexiteten i det här systemtåget, så är det så att i Munksund, där har vi inget lager. Utan 24 timmar om dygnet, 365 dagar per år, då ska alltså det finnas vagnskapacitet vid industrin. Så att då var det ju några som droppade av, ganska många faktiskt. Och det slutade med att Hector Rail ville kliva på och var intresserad av den här idén. Och kunde också erbjuda betydligt starkare dragkraft än vad vi hade tidigare i systemet. Så det fanns en stark vilja att delta i det här nya upplägget. Och samtidigt så vände vi oss också till marknaden, till branschen och tittade vad finns det för vagnskapaciteter, vilka modeller finns. Jag menar, vi har ju kört alla de här olika typerna under många år. Och då började vi se att vi skulle designa upp en helt ny box. Och där kom vi in i samarbetet med Kronos Scandinavia, som var intresserade av att kliva på det här projektet och designa och producera en helt ny lastbärare. Så med det så gick vi över då till en prototyp som vi tog fram. Och det man kan säga här, det är ju alltså att vi har ju optimerat den här containerboxen för pappersrullar. Vi har gjort den så hög som möjligt, så bred som möjligt och även så lätt som möjligt, så att vi ska kunna transportera så mycket gods förstås som möjligt. Och det har varit ett samarbete i många led. Vi har inte bara jobbat med Hector Rail och med Kronos, utan en viktig bit har varit våra medarbetare, våra maskinförare, växlingspersonal som har fått vara med och hjälpa oss i att få rätt design. Så till skillnad från kanske en standardvagn så har vi ju hittat ett koncept med hydraulisk öppning, med fjärrstyrning. Vad kan vi säga mer runt det här? Förstås, vi testade den här prototypen under 2 månader, körde den i tuffa vinterförhållanden. Is, snö, minus 30 grader för att se att det här skulle fungera. Och när vi såg att vi fick ett bra resultat så gick vi vidare då i en serieproduktion. Så tillsammans med Kronos Scandinavia var vi till Kina. Och tillsammans med duktiga ingenjörer där hos Simc, som företaget heter, så producerade vi de här boxarna. Och sen tog vi hem dem tillsammans med Västfalagen och åkte hem till vår terminal i Rotterdam. Där vi lastade om de här boxarna som ni ser där på övre däck och tog upp dem till terminalen i Umeå, där vi satt samman tågsystemet. Och vi hade en väldigt tur, kan man säga, eller, ja, när vi höll på med det här. För samtidigt så var det en stor infrastruktursatsning i Umeå hamn. Och där fick vi möjlighet att delta med önskemål om en bästa infrastruktur- och logistikupplägg. Så det man gjorde, det var att vi fick en elektrifiering hela vägen ut till hamnen. Och i samband med det så fick vi också in elektrifiering till vår terminal. Och det är den man ser där. Vi ser kanske inte hela hamnen, men en elektrifiering och möjlighet att kanske inte en DC-bild, men vi fick alltså möjlighet att kunna köra våra 600 meter tåg. Trycka in tåget in mellan våra lager. Så att elektrifieringen slutar där. Ja, jag vet, man kanske inte kan peka. Ja, vi kan i alla fall trycka in tågen in i terminalen och på så sätt
få en väldigt effektiv hantering. Och här har vi ju också då cross-docking över till våra egna fartyg som går ner till terminalerna i Europa och för översjö och containerutlastning. Så om man ska sammanfatta lite grann helheten då, så det vi har sett, det är ju att vi har fått en ökad effektivitet i alla led. Arbetsmiljö och säkerhet har förbättrats i och med att våra maskinförare kan sitta i truckarna och styra de här portarna med fjärrstyrning. Det tycker vi är jätteviktigt. Vi har också fått en reducerad miljöpåverkan. Vi kör idag som sagt ett tåg per dygn istället för två. Vi har en annan dragkraft. Vi har återmatning i lok och övriga utsläpp. Och i alla våra projekt i SCA så är det väldigt viktigt att vi också har en reducerad miljöpåverkan. Vi kör som sagt tyngre och längre tåg. Och det som är det är att den här boxen då, den är 20 meter. De vagnar vi körde förut, de har 31 meter. Men vi får in samma mängd gods. Så på ett släp 600 meter tåg så kan vi alltså frakta betydligt mer volym. Som förstås ger en konkurrensfördel för våra kunder. Vi kan också se att lastning och lossning i de här boxarna har gett en uthållig ton per timme som vi mäter som ett KPI hos oss. Att vi kör ut, lossar i boxarna 100 ton mot tidigare 60. Sen är det också det där att hur tänker man i nästa steg? Ja, vi har väl nästan inte kommit dit utan vi har väl fått systemet att gå. Det är ett halvt år sedan vi startade upp det hela. Men vi har alltså förberett boxarna för en lastvikt på 35 ton. Så i praktiken skulle vi kunna köra ut 70 ton nyttolast per vagn. Nu är ju inte riktigt vagnarna byggda för det än, men det är något vi jobbar tillsammans med vagntillverkare. Men förstås också så behövs det väl en bärighet på spåren. Vi funderar ju också när vi börjar vilka risker det fanns med det här upplägget. Vi såg att förstås det blir känsligare att ha en avgång från en integrerad systemtåg med en industri. Men tillsammans med Hector Rail så har vi hittat många flexibla lösningar där vi kan köra igen när det någon gång är en snöstorm eller tågurspårning eller någonting annat. Så det har fungerat över förväntan. Så som sagt, vi är förstås beroende av tåg i tid och en risk. När man går in i det här som är helt nytt så är det ju förstås en affärsrisk. Men vi känner att det var värt att ta den här risken, för vi känner oss väldigt nöjda med det resultat som vi har fått. Tack för att ni lyssnade. Tack, Maja. En liten fråga. Vad skulle du säga är den viktigaste framgångsfaktorn bakom att jag har lyckats fixa den här boxen? Alltså jag tror att det finns en erfarenhet i SCA om att liksom ha den här mentala inställningen att man vill förbättra, och man har sett från tidigare projekt att det har varit lyckosamt, och då har man fått också ledningen att tro på det man gör. Och förstås att ha bra samarbetspartner som Kronos, Scandinavia och Hector Rail. Det är en av de bitarna, tror jag. Tack så mycket. Tack själv. Och lycka till med den ännu starkare, större boxen. Då. Tack. Tack. Och med det så är det dags att presentera nästa regionala vinnare. Det är, ska vi se vad där. Så. Nästa regionala vinnare är alltså kommunerna Ystad, Simrishamn, Tomelilla samt Akka frakt i Skåne, Blekinge. Motiveringen till detta lyder enligt följande. En samordnad varudistribution till kommunerna av livsmedel, kemtekniskt och kontorsmaterial har lett till en reducering av antalet stopp hos mottagande kommunala enheter med 75%.
Förutom stora miljövinster har trafiksäkerheten ökat och ekonomiska vinster har uppnåtts genom förbättrade inköpsrutiner och lägre distributionskostnader. Framgången förknippas med nyckelord som samordning, transparens, optimal användning av tillgängliga digitala verktyg och inte minst mod till förändring. Och de som ska komma upp och presentera denna nominering, det är då Ulrik Larsson från Alcatrakt, Tina har lärt mig idag, Persson från Ystad kommun och Kent Mårtensson, Ystad kommun. Ja, vi är tre kommuner, Simrishamn, Tomlilla, Ystad, som har genomfört det här projektet, samordnad varudistribution. De här tre kommunerna befinner sig längst ner i sydöstra Skåne. Och vi har en stor vana vid att samarbeta. Vi har genomfört väldigt många samarbete historiskt. Det som kanske är mest traditionella då har varit samarbete kring gymnasieskola, räddningstjänst, miljöförbund. Men vi har också en lång tradition av att samarbeta kring upphandling. Och det är naturligtvis slutet på under många år och haft framgång med det genom att få en större volym att handla upp. Men vi har också genom de mål som vi har i kommunerna att minska miljöpåverkan, öka hållbarheten och förnyelsebara, velat ta nya steg och ta steg framåt inom detta område. Och hur skulle vi då kunna göra detta? Och hur skulle det gå till? Ja, det var ju naturligtvis inte helt enkelt att ha en modell för detta. Men vi tog fram en modell tillsammans för hur vi skulle kunna jobba med detta. Och jag ska kanske säga också att de här tre kommunerna här nere i sydöstra Skåne, de har ungefär 60 000 invånare tillsammans. Det är viktigt att påpeka så förstår ni ungefär storleken. Bakgrunden till detta är också en motion i kommunfullmäktige där man vill ta fram ytterligare möjligheter för fler leverantörer att delta i upphandlingarna, men också att minimera den påverkan på klimatet som vi ser. Nämligen vi hade den bilden utav den tidigare, hur distributionen sköttes tidigare med, om vi uttrycker det, gräset många olika fordon som körde här som tvärs inom vårt område för att distribuera livsmedel på olika sätt. Till äldreboenden och till skolor och förskolor. Det kanske inte en del inom transportbranschen tycker är en bra ingång att man ska minska på transporterna. Men vi kommer också att se att det här är faktiskt möjligt. Vi har lyckats att minska på just transporterna och på miljöpåverkan. Som sagt, det var inte bara detta som vi hade till grund för vårt projekt, utan det var faktiskt också att kunna öka utbudet av leverantörer, göra detta möjligt. Och upphandlingen, den kommer ju vidare här med både Tina och Ulrik att berätta vidare om. Men det är klart att det hänger också ihop med en del andra saker, nämligen att vi kan öka både säkerheten vid framförallt skolorna, den är omvittnat speciell. Vi har på många håll hastighetsnedsättningar och så vidare vid skolorna för att våra barn inte ska utsättas för onödiga risker. Genom detta så har vi också kunnat minimera den risken genom att ha färre fordon. Och färre fordon på vägarna innebär, tror vi också, en ökad säkerhet. Så att det här var ju naturligtvis med en viss vånda som vi startade det här projektet. Kommer detta liksom att gå vägen? Vi hade stor hjälp av flera personer som sitter här i salen.
Vi hade föredragningar i respektive fullmäktige. Skulle det här kunna vara någonting för oss här nere att ge oss in på? Skulle vi våga ha mod att göra detta tillsammans? Och det var faktiskt så att vi kände väl att det här var någonting som vi ville genomföra och som vi hade möjligheter. Vi såg egentligen bara möjligheter. Men det är klart att det fanns ju naturligtvis vissa risker i projektet att kunna komma vidare. Och det är väl ungefär där vi befinner oss nu. Och Tina, du var ju en av dem som jobbade allra mest med projektet, kan jag säga. Vi från kommunen, mina kollegor sitter här nere. Vi tog beslutet och sen var det liksom själva arbetet med projektet som gick vidare då. Och det var Tina som ledde detta, så jag lämnar över till Tina nu. Tack så mycket. På den här bilden får man symbolisera ungefär mina tankar när vi började med projektet. Det var ett vitt papper vi började med. Jag ska symbolisera med några bilder här vad det är som har hänt i det här projektet. Vi minskar våra transporter med 75%. Och hur gjorde vi? Jo, vi bytte affärsmodell. Den här första bilden visar hur vi jobbade tidigare. Och när jag säger vi så kan jag ju säga att det handlar om väldigt många andra kommuner i Sverige. De flesta, de offentliga verksamheterna. Man jobbade efter en gängs affärsmodell som innebar att man hade fri leverans. Och fri leverans innebar att man upphandlade en produkt. Och i den produkten så ingick också transporten. Transporten planerades av leverantörer och distributörer som levererade produkten till slutkund. Vi som kommuner och beställare, vi hade ganska fritt fram för att avropa vårt livsmedel. Det kunde ibland vara så att de här 120 enheterna som beställde avropade 7-8 gånger per vecka. Och i extremfallen faktiskt upp till 10-12 gånger. Och detta ledde till ett extremt komplext mönster av väldigt mycket transporter som ni ser på bilden här. Det här var givetvis inte förelagt, för precis som du sa här med trafiksäkerhet ute på äldreboende på skolgården där det sprang skolbarn. Där kom vi utdundrande kanske 10 gånger per vecka i 16 tons lastbilar. Inget drömläge för någon. Det vi då sa det var att vi måste hitta ett sätt att arbeta så att vi kommer undan detta. Och då fanns det här vi kallar för samordnad varudistribution. Ett koncept som fanns tidigare men som vi valde att jobba vidare med och utveckla. Det ledde till att vi istället för att göra en upphandling gjorde två upphandlingar. Och den första upphandlingen ledde till att vi upphandlade en distributionscentral tillsammans med transportör som då tillföll Akafrakt. Våra enheter. Vi gjorde en strukturell organisatorisk förändring i det att våra avropare fick gå ut i sina verksamheter och titta hur många beställningar behöver vi ha per vecka. Behöver vi ha 10-12? Det visade sig att när vi hade gjort den här behovsanalysen så var vi nere på 1-3 leveranser per vecka. Vi sa dessutom i upphandlingsunderlaget till våra leverantörer som skulle leverera de här produkterna att nu ska ni inte köra till alla 120 ställena och leverera, utan ni ska köra till ett ställe. Och det är den här distributionscentralen. Detta ledde då till att vi minskade vår avrop nästan 70-75%. Och när varorna sen kom in på vår terminal så sampackade Akafaktorn innan de körs ut till våra mottagare. Så det innebär idag att jag som beställare har beställt av upp till 9 stycken livsmedelsleverantörer. Men det kommer bara en bil att leverera dem till mig. Detta har också öppnat upp för mindre, medelstora livsmedelsleverantörer. De kunde inte vara med tidigare på grund av att de inte hade det här distributionsledet. De hade kanske potatis och morötter, men de kunde inte leverera till en säck potatis till alla små enheter. Vi har alltså fått in en mångfald av leverantörer. Vi hade tidigare 5 stycken, ganska stora. Idag har vi 9 stycken, varav 4 då i små lokala producenter. Innan varorna körs ut så har de packats efter kundnummer. Och Akafrakt blev tilldelade en färdig körbordslista som vi själv i kommunen har transportplanerat. Och det är också den stora förändringen med den här affärsmodellen, samordnad varudistribution. Att vi i kommunerna, vi varuägare idag själv transportplanerar. Det är alltså inte distributören som gör detta arbetet till oss.
Med den gamla affärsmodellen så levererade vi 37 ton per vecka. Idag med den nya affärsmodellen så levererar vi fortfarande 37 ton per vecka. Vi upphandlar för 40 miljoner. Med den gamla affärsmodellen så körde vi 26 245 transporter per år i tre kommuner till 120 enheter. Idag gör vi exakt samma arbete med 7000 transporter. Och hur blev då detta? Ja, vi har ju olika bilder av hur det blev. Och jag lämnar över till Ulrik här bakom för att beskriva hur de känner. Ja, Akafrakt, det är ju en ekonomisk förening med rötterna i den skånska myllan, kan man säga. Vi har funnits i cirka 80 år, har egentligen funnits så länge på grund av att vi har varit innovativa. Hitta nya lösningar, nya produkter. Det gäller att hänga med i utvecklingen. Vi har jobbat och lobbat ganska många år just för det här med närproducerat. I Skåne är ju liksom livsmedelens vagga när jag ska göra så i Sverige. Där finns ju all, du kan ju klara, du kan ju producera där kött, där är ägg, där är då fisk och allt möjligt. Vi kan klara hela försörjningen här i Skåne. Så vi har försökt jaga våra närproducenter i ett antal år och hjälpa dem hur de ska kunna bli effektiva och komma ut på marknaden. Och när vi såg den här upphandlingen då för de här kommunerna, då såg vi så här att oj, detta passar oss perfekt. Detta måste vi vinna och vara med. Och det gjorde vi, vilket vi är jätteglada för. Vi har ju tagit naturligtvis en risk i detta. Vi har investerat i bilar, personal, terminal. Vi har en terminal i Ystad på cirka 1000 kvadratmeter, 200 kvadratmeter kyl och 50 fryst. Men risken har visat sig vara obefogad. Det har varit ett väldigt bra samarbete hela vägen. Vi har fått bra ekonomi i vårt upplägg. De förutsättningar som var till grund för upphandlingen vad gäller volym, stopp och sånt här har varit klockrena. Vi har också i den här affären fått ett antal nya kunder, vilket är de här leverantörerna som kör in till terminalen som har typ Skånemejeri och Fridhills kyckling som är en väldigt lokal producent, fruktservice. Vi har en kretstrafik i Skåne där vi hämtar in godset till vår terminal. Så istället för att man kör en unik bil från Skånemejeri till vår terminal så hämtar vi in det redan befintlig trafik. Vilket blir en dubbel effekt i detta egentligen. Är det verkligen sant? Kan man verkligen spara in 75% i transporter? Jag tror man kan göra det. Och detta är ett bevis på det. Tänk dig alltså, fyra stycken lastbilar ute körande, så är tre stycken onödiga. Tänk om det var så överallt i hela Sverige. Vilken framtid våra barn hade kunnat få. Och våra barnbarn. Ett stort tack till kommunerna, tycker jag, som har vågat ta den här risken. Och snabba beslut. Och det samarbete vi har haft. Ha. Jag ska bara nämna kort, det här blev det dyrare. Det är ju en ständig fråga vi får ut i kommunerna. Och det är också den risken som vi som kommuner tog. Vi hade ett politiskt mål om att vi skulle göra någonting bättre och riska transporter. Men vi visste ju inte att vi fick ett lägre pris från våra distributörer eller våra leverantörer. Vilket var ett litet måste. Vi sa så här att om vi ska betala transporterna separat så måste ju motsvarande kostnad för den här inbakade transporten som vi hade tidigare, den måste ju försvinna, för annars får vi betala det två gånger. Och det var en risk vi tog, för vi kan inte bestämma över leverantörerna vilka anbud de lägger och vilka priser vi får. Prisbilden vi har idag är att det är ett nollsummespel, och det var egentligen den målbilden vi hade. Och tänker man sig ett nollsummespel så pratar vi kronor och öre, men 75% minskade transporter, bättre lokala råvaror. Och dessutom en betydligt bättre trafiksäkerhet. Det är också vinster, dock mjuka värden som är svåra att sätta kronor och öre på. Men väl värda att ta en risk för. Sista bilden. Nu är det ju så att vi har infört en helt ny affärsmodell. Och vi är inte färdiga. Detta är bara början.
Vi har ju i kommuner inte bara livsmedel att transportera. Livsmedlet är ju den största procenten. Vi har året efter vi startade i oktober 2013 så hade vi ny upphandling för eller kemtekniska produkter. Idag kör vi också separata slingor för de här kemtekniska produkterna. Och nästa mål är att föra in nästa varugrupp som är kontorsmaterial. Ju fler produktgrupper vi får in, desto mer samordningsmöjligheter och vinster har vi möjlighet att göra. Vi har också sett att det finns ett enormt intresse ute i svenska kommuner och kunskapsspridning kring detta med tanke på de fördelar man kan få blev viktigt i sammanhanget. Kartan här till höger visar månaden efter vi gick igång med samordningsprojektet så tog vi mod till oss och gjorde in till en stor konferens i Ystad. Och bilden visar vilka kommuner som fanns där. Det var 65 svenska kommuner som visade intresse för motsvarande arbete som vi gör. Det finns alltså ett intresse ute i Sverige för att göra motsvarande samordningsvinster som vi har gjort. Den här affärsmodellen är inte bara till för offentlig verksamhet. Dock ser vi fördelarna med att bygga upp den i offentlig verksamhet. Men den skulle också absolut kunna fungera. Till exempel för oss i Lilla Ystad som har en gågata med en jätteproblematik med dagliga transporter. 5-6 lastbilar som står på rad för att leverera till näringslivets affärsidkare. Vi skulle alltså kunna applicera den på näringslivets transporter likväl som på de offentliga. Ett avslutande, kanske Kent? Nej, jag tycker att vi från politiken kan vara ganska stolta över detta. Jag hoppas att mina kollegor också känner detta. För att det här är någonting som, precis som Tina säger, inte slutar. Och jag har faktiskt dragit detta på en näringslivsfrukost. Och det är väl inte så att det kanske omedelbart var 100 företag som nappade på detta, men på sikt så kanske vi kan, om vi driver detta vidare, också få med näringslivet på den här resan. Det tror jag faktiskt att det skulle vara ytterligare en fjäder i hatten faktiskt. Så stort tack för alla de som har varit och med i projektet och drivit det vidare. Och ni som också vågade ta chansen att faktiskt gå in i detta. Tack så mycket. Tack så mycket. En fråga, du säger att ni är stolta såklart. Vad är du mest stolt över? Jag tycker att det känns som liksom att man har fått på något vis två saker på en gång. Dels så har vi faktiskt fått leverantörer. Vi har fått lokala leverantörer också som vågar ta möjligheten att leverera till kommunen. För det är inte utan krav. Samtidigt har vi kunnat minimera miljöpåverkan. Det tycker jag faktiskt är ganska bra. Bra kombination. Tack så mycket. Tack. Och med det, tack så mycket, så har det blivit dags för det tredje bidraget. Och nomineringen är då enligt följande. Eva Karlssons Åkeri är ett litet företag med små resurser som gjort stora innovativa framsteg. Företaget arbetar systematiskt med teknisk utveckling såsom aerodynamik och fordonsoptimering. Företaget mäter varje enskild förares resultat för att utveckla individen och öka effektiviteten. Åkeriet har påtagligt reducerat sin miljöpåverkan genom stora bränslebesparingar och ökad fyllnadsgrad. Och med det så vill jag välkomna Hans Karlsson från Eva Karlssons Åkeri upp på scenen. Varsågod. Jag heter Hans Karlsson, kommer från ett åkeri i Oskarshamn som heter Eva Karlssons Åkeri. Startade som min pappa, som är han på bilden där, 1953 och körde för bilinspektion i linjetrafik mellan Oskarshamn och Stockholm. Sen 1971 så har åkeriet levererat rätt hytt till rätt tid mellan Skanes fabriker i Oskarshamn och Södertälje. Vi har alltså skött den produktionen däremellan och vi närmar oss 500 000 levererade hytter. Och idag har vi 6 lastbilar, eller 6 bilar och 10 anställda. Hur började då det här?
Jo, det var så att det gick inte att få en Scania topline-modell med rätt spoilerhöjd för svenska förhållanden. Så att, och dessutom hade soffan passerat 6 kronor liten, så då var vi tvungna att hitta på något. Så vi byggde en egen spoiler med delar från en annan hyttmodell. Tidigare hade vi 1,3 kvadratmeter lodrätt framsam som stack rakt upp. Och då när vi hade fått dit den där, så var vi tvungna att justera vilken höjd det skulle vara. Vi visste ju då att den skulle inte vara höjd med taket på trailern, skulle vara lite under, men vi hade ju ingen aning om hur mycket. Så vi sänkte den så mycket så vi visste att den var för låg. Tvättade framstandaren och så körde vi en vecka. Och sen såg vi precis var flugan hade fastnat. Och den sista flugan stukade foten, där höjde så mycket höjd i spoiler. Och vi började dessutom att köra 80 kilometer, dessutom en dag. 80 kilometer i effekt ihop med den här spoilern finns det mera. Jag mäter upp stora skillnader på bränsleförbrukningen mellan chaufförerna där. Kör snårare eller egentligen det enda jag kan bistå med att säga. Men 2007 skaffade jag utrustning från Greater Than för att kunna mäta förarnas individuella körbeteende. Och nu börjar det hända saker. Så häftigt, säger en del. Diktatorsfasoner. Vi är bromskrossar. Och vilket uppvaknade också vid 47 års ålder, inte alla människor, tävlingsmänniskor. Det här har jag tagit för givet hela mitt liv. Men så är det inte, kan jag berätta. Men som ni förstår krävs det väldigt ödmjukhet att få med sig folket på det här. Men man får aldrig backa på att man har bestämt sig för att spara pengar och miljö. Och man tycker att det är viktigt. Och sen att föraren genom att kunna vara med och påverka tycker det är viktigt. Man känner stolthet över att köra energismart. Föraren är den stora resursen i ett åkeri. Han har den enskilt största besparingspotentialen. För ett normalt fjärråkeri gör 3% sparad diesel, 1% på sista raden. Och det finns ju hur många åkerier som helst som ligger med 1-2 procent. Föraren måste via resultatinriktade experimenterare få kunskaper om var finns besparingspotentialet. Det är ju längden på hoppet som mäts, inte hur ansatsen ser ut. Man måste alltså få frihet att experimentera fram olika körstilar. Bonusen på det här med bränsleeffektivitet, det är jag totalt emot. För att jag räknar med att ta en anställning och har ett jobb, då ska man ge 100% och då funkar det inte med bonus. Men däremot kollektivt kan vi gå ut och äta mat eller vad som. Och sen att man har en tanke med vad man gör. Varje gaspådrag det är en investering. Och på en investering man har en avkastning. Och samtidigt är varje bromsning en form av dödande av tillförd energi. Spärrning av maxhastigheten, det ser jag som en misstroendeförklaring. För att ska man få folk att engagera, då kan man inte spärra saker. För jag menar då har man ju redan misstrott dem. Så att jag anser att hastigheten ska skötas av omdömet. Inte av någon spärr. Och det här ledde till och med då att min chaufför här, Johan Högren, han blev Sveriges snålaste lastbilschaufför vad det gäller bränsle. Och fick ta emot pris här av Katarina Elmsäter-Svärd. Och han var 27% billigare än genomsnittlig förare. Och det som imponerar ännu mer på mig, det var att han var 12% billigare än en kursetare på en ekodrivkurs. Och det har han gjort i sitt dagliga jobb på E22 och E4. Aerodynamik och fordonsutveckling har vi satsat mycket på. Vi har byggt en förlängare här till hyttens sidspoiler. Flyttat in el och luft under hytten för att kunna få trailern närmare. Och på grund av att vi har sneddade hög på framstammen så har vi till och med så att framstammen går alltså förbi de här gummilapparna här så att vi har så tätt det bara går att ha. En lyftbar axel på varje trailer är ett dubbeltrailerekipage. Det är ju absolut inget nytt, utan det vi har gjort är att vi har vägt varje tänkbar last och gjort en manual. Har vi det och det på, då kan vi ha den axeln upp och den axeln nere. Och med en annan last så har vi den axeln upp och den nere. Och dessutom så har vi skär vid däcken som vi använder på den här lyftbara axeln, så förlänger vi livslängden ytterligare. Och det vi vill åt med de här lyftbara, det är ju mindre rullmotstånd. Däckkostnaden är ju en bonus som vi sparar på den. Aerodynamik, ja. Vi har byggt upp en vagn här med aerodynamiskt underrede. Jag har inte torts röra själva godslådan ifall min uppdragsgivare skulle ha en ny hyttmodell på gång någon gång så törs jag inte röra den. Men på underredet vi har sparat exakt 4,9% på det.
Vad det gäller bilar så har jag 6 stycken med olika motorstyrka, olika utväxling, och för enkelhetens skull har vi målat dem i varsin färg. Vi är flygplanstankar, det innebär att